du lilla Magnus Bettener. Nu ska jag säga så här att jag vet var du bor någonstans och det blir inte roligt för dig efteråt. Bara för att du bad och böna att få bli piskad. Du grät och kom till mig på dina bara knän. Och sen när jag slår dig så gråter du och kallar det för våld. Vad är det frågan om? Du kan väl erkänna här i televisionen? Pia Johansson, all den här ilskan, allt detta hat, allt detta smink. Vad fan är det frågan om? Jag är inte våldsam! Kvinnor är inte våldsamma! Sitt inte här överhuvudtaget! Jag ska tala om för dig, Magnus Bettner! Ja, nu har det pip minst två gånger som du bara sätter dig ner och försöker vifta bort klimakteriesvettningarna lite grann. Och se om du kan tagga ner dig lite grann. Sätta det och använd ord som var okej. Pia Johansson.